Sändningen presenteras av Ja, goder afton. Välkomna ska ni vara till match i ligan mellan Fryshuset, Nykomlingarna och Jämtland. På förhand Jämtlands stora favoriter, men man vet aldrig, vi pratar idrott här. En match till i afton, Norrköping mot Köping. Tabellen, den aktuella då, som den ser ut just nu, då ser vi att hemmalaget Fryshuset huserar på sista plats i tabellen, den nionde, med noll inspelade poäng efter sex matcher. Inget lag åker ur den här säsongen. De åtta första går till slutspel. Jämtland på femte plats med sex inspelade poäng hittills. Gjorde ju processen kort verkligen med Södertälje senast, vann med 41 poäng. Det är inte dåligt. Här har vi Fryshusets laguppställning. Marko Milatovic, coach i Fryshuset, har lite bekymmer därför att lagets största stjärna, Alexa Solevic, kan icke medverka på grund av skada. Han har problem med ryggen. Och ja, hur viktig är han då? Ja, han är åtta i poängligan, han är etta i assistligan, han är nia i när det gäller att plocka returer i ligan, så att det är ett enormt avbräck för Fryshuset detta. Men det ska ju spelas om det, och här är en kille som har tänkt göra det. Nummer sju i Fryshuset, Garden Rami Ghanem, som har snittat 12 poäng, tre returer hittills. Har just Fryshuset som sin moderklubb. Förra säsongen spelade på Irland, Kirorglin. Jämtland och coach Adnan Chok behöver inte oroa sig för att sina bästa spelare inte kan medverka idag. Det är fullt gäng, det är bara att plocka och ta för Adnan Chok, och till exempel då den här killen, Anes Sekovic, 25-åring, som ju är uttagen till det svenska landslaget som ska EM-kvala här nu den 27 och 29 november mot Nederländerna och Kroatien. Han har snittat 6 poäng, 2 assist och 2 returer. Uppsala, moderklubben för övrigt. Domarteamet, som vi ser lite, ja, lite skuggigt där, Rickard Eriksson, Porja Gunnivand och Amar Sarajlic. Ja, på förhand så är det ju här, ska jag säga, spel mot ett mål, men eller Jämtland är ju stora favoriter. Och det redan innan vi förklarat för oss att den stora största stjärnan då i Fryshuset, Alexa Solevic, inte kan medverka. Jämtland i helvitt. Har vi bilder här på Tavion Dawson och också Cyril Langevin. När vi ändå har Jämtland i bild, då kan vi presentera startuppställningen. Det är nummer 1, Zach Lewis. Nummer 3, Adam Johansson. Nummer 4, Tavion Dawson. Nummer 10, Cyril Langevin. Och nummer 15, Pierre Hampton. Hos Fryshuset startar nummer 1, Sami Unger. Nummer 3, Benny Fungola. Nummer 7, Rami Ghanem. Nummer 10, Leonard Halling Ibo. Och nummer 17, Elias Desport. Fryshuset alltså nykomlingar den här säsongen. Och spåddes ju att man skulle få det bekymmersamt, och hittills har det varit så också, sex raka förluster. Men man har allt eftersom gjort det bättre och bättre. Och pressar ändå Norrköping i den senaste matchen. Och till sist föll med 8 poäng. Då så, då är det dags för uppkast. Det är hemmalaget i mörka dräkter, Fryshuset alltså, och gästande Jämtland i vitt. Som sagt, det ska spelas om det. Ghanem tillbaka till Halling Ibo, nummer 10, och ett nummer är Sami Unger. Ska
skottläge kanske, men det sport väljer ändå att spela vidare bollen. Här kommer läge för första poängen, det blir inte så. Returen, Tavion Dawson som gör sin andra säsong i Jämtland. En av få spelare som är kvar sedan förra året. Det är 10 nya spelare i Jämtland inför den här säsongen. Plus då coach Adnan Chuck. Zach Lewis som har snittat 19 poäng hittills, hade bollen nyss. Här kommer kanske skottförsök från Hampton, men Hampton fintar och lägger i sina första poäng i matchen. Och matchens första poäng dessutom, den Örebro-fostrade basketspelaren Pierre Hampton. Gola. Sport, här kommer, ja, det blev inget skottförsök där och så är det ett försök till ett, kunde bli ganska elegantare istället då Jämtland, och det är inga poäng där den gången. Istället då Fryshuset i ett 4-3 läge och vi har en Jämtlands foul väl. Och Zach Lewis. Ja, då var det fel. Adam Johansson fick faulen. Här då. Halling Ibo hittar en skott. Han hittar ett skott men inga poäng. Retur om att ta den vägen. Den hamnar hos gästen och Pierre Hampton. Adam Johansson. 5 poäng hittills i snitt under säsongen. Cyril Langevin. 15 poäng hittills. Skottläge för Lewis. Och Lewis, han får inte in sina första poäng den här kvällen. Lewis som är poängbäst i, hos gästerna, snittat 19 poäng. Inga poäng heller där för Fryshuset. Nyaste sport som provade. Här kommer Lewis igen. Första poängen i matchen då för Zach Lewis. Ja, det sport är det som faular och bonuskast då för Zach Lewis. Nu den här säsongen i Jämtland ifrån bulgariska Akademik. Amerikan som också var i Schweiz och lirat. Östersund som har åkt buss ner idag ifrån Östersund. Jämtland heter ju laget, men också från Östersund i alla fall. Buss ner idag. Har vi första poängen där? Ja, det har vi. För Fryshuset, Benny Fungola. Benny Fungola då. Med just Fryshuset som moderklubb. Nu 3 av 5 som startar matchen. Till och med 4 av 5 som startar matchen som har just Frysen som sin moderklubb. Missar den möjligheten. Langevin löser det där hur enkelt som helst. Spelar man bra i Jämtland. Skottläge, ja, ändå inte. Lewis hittar in under korgen. Det är nya poäng för gästerna. Och Tavion Dawson ligger i sina första. Bonuskast också för Dawson. Andra säsongen i Jämtland. Gola. Janem. Janem, vårt uppvaktare, försöker i alla fall driva mot korg. Kommer inte dit. Det är bra försvarsspel där utav Dawson. Desport. Kan han planka i 2 poäng? Kan han inte. Och sen retur till Jämtland. Adam Johansson. Inga poäng, returen. Den hamnar hos gästerna. Och en... har en 3. Ja, nu är det tufft läge här för
för hemmalaget, och då är det timeout begär förstås utav Fryshuset vid ställningen 2-13. Coachen Marko Milatović som för matchen tyckte då att man gjorde en bra match senast mot Norrköping, men det blev ändå lite för mycket misstag som i slutändan fällde laget. Ikväll menar han på att defense kommer bli oerhört viktigt för Fryshuset, och än så länge kan vi inte säga att det har funkat någon vidare. Då får vi se då om den här timeouten kan betyda något lyft då för Fryshusets del. Janem. Efter sport. Halling i på till Unger. Gola. Nej, kommer inte mot korg. Bra försvarsspel ju ifrån. Men då blir det foul i alla fall. Till sist då på Tavron Dawson. Första foulen för Dawson i matchen och två straffkast. Han missade den också. Han missade ett straffkast ju redan. Bränner den också. Stället har ju 2-1 läge och nya poäng för Jämtlands del. Nu är som uppe i 7 poäng. Och så då en block på det. Cyril Langevin som har snittat imponerande 13 returer hittills under säsongen. Han är Sekovic som är 22 inne för Jämtland. Nyblivne svenska landslagsmannen alltså, som ingår i den trupp som ska EM-kvala här framöver. Där kommer i alla fall poäng för hemmalaget, och Rami Ghanem gör sina första. Han har som snittat 12 poäng hittills under säsongen. Stor ledning för helvita Jämtland. Stor favorit förstås i matchen. Dawson. Langevin kommer inte in under korgen men får med sig ett inkast. Daniel Johansson in och också RT Gwynn, nummer 34. Gwynn ju som har dubbla pass, svenskt och amerikanskt, passar på att lägga i sina första poäng direkt först han gör. Dessutom Gwynn spelat i 10 länder. Och vilket härligt spel ifrån gästernas sida. Fryshuset, eller Cyril Langevin, gör sina första poäng. 19-4. Ja, har man bekymmer under, fortsatt under offensiv korg här Fryshuset. Ser inte bra ut för hemmalaget. Man ska kunna hota. Och så provar Lewis ett, som blir en passning. Langevin lägger ytterligare poäng. Fjärde poängen för 22-åriga amerikanen. Närmast från amerikansk college.
Ja. 4-21. Lite för Fryshuset. Nu kommer nummer 8, Basel Abdelkader, och nummer 13, Melania Kutic. Ja, dubbelbyte då för hemmalaget. 8, Basel Abdelkader, och 13, Melania Kutic, in då för första gången på golvet. Och in Johansson, trepoängsförsök. Det är väl faulad i samband med det. Har vi tre straffkast. Samme Unger får dra på sig faulen. KFM Huddinge fostrade basketspelaren Daniel Johansson då. Ny inför den här säsongen ifrån Nässjö, men han är ju hemma igen så att säga. Han har ju KFM Jämtland som moderklubb. Spelade ju för Jämtland Basket 2016-2019. Johansson då, fram till strafflinjen efter lite byten är gjorda. Faktiskt att han var en trea han sköt, men det var uppenbarligen inte rätt sida eller fel sida om linjen för det. Här då blir det poäng här för hemmalaget. Nej, det blir det inte. En mardrömsstart för Fryshuset. Gå in, fintar skott. Drar på sig en foul. Manja Kutic. Kutic är ny i frysen från AIK. Sekovic till, gå in, fin boll in under korgen och överlägger över på vänster K-handen, och Hampus Ramstedt, första poängen för hans del. Den nya från Södertälje för säsongen. 20 poängs ledning, ja, reducerat i alla fall. Leonard Hallingibo lägger i en trea. Första trean för Fryshusets del. Skulle behöva ett gäng sådana där treor. Inga poäng där. Står fram till strafflinjen. Har haft en straff tidigare ikväll. Den gav resultat. Positivt för Fryshus, eller för Jämtland. Sänkna den också. 8 poäng hittills för Lewis. Kader, två poängsförsök. Ja då. En av ett antal i Fryshuset som just är fostrade här. I just Fryshuset. Arenan där befinner oss heter Fryshuset. Sekovic. Lewis tillbaka till Sekovic. Sekovic provar en trea som inte lyckas. Returen. Vad blir det av det? Vi har ett stycke foul. Är det Ramstedt då som foular? Foul på nummer 6 i Jämtland. Hampus Ramstedt. Bola. John Danielsson som uppvaktar, får tillbaka bollen från Gola, hittar han ett läge här, kommer han in där under korgen, ja, och det är två eleganta poäng. Nemanja Kutic på sina första, har snittat 2 på sina 6 matcher. Och
Knappt så många minuter, annars är en härlig passning. Ja, en trea. Första poängen för Johansson, en trea. Oj, oj, oj. Det är väldiga bekymmer för Fryshuset, både under egen och offensiv korg. Nu vinner man i alla fall en retur. Strax en och en halv minut kvar av den första halvleken och ja, blir det reducerat. Det är Fungola, fjärde poängen för hans del, poängbäst just nu i Fryshuset. Sekovic. Ja då. Ja. Kan gå upp här till en dryg 20 poängsledning här efter den första halvleken, Jämtland. Sekovic. Fyra poäng nu då efter trean och sen straffen på det. Ja, det är stegfälla på Daniel Johansson bedömningen. Mindre än minuten kvar och poängsledning för Jämtland. Hallingibo. Tillbaka till Hallingibo. Får inte i den. Det är stängt. Sekovic som stängde under egen korg. Johansson. Här går bollen, här kommer ingen trea den här gången, men returen igen. Johansson, gå in. Går för en tvåa då istället och sänker den. Ortig går in. Fjärde poängen. Och 21 poängs ledning för Jämtland med sekunder kvar då utav den första perioden. Man inte i den och 13-34. Efter den första. Ja, det där var inte någon bra start för nykomlingarna, hemmalaget Fryshuset i den här matchen. Ja, man hade ju på känn att det skulle bli jobbigt för Fryshuset. Och inte blev det ju bättre då när besked kom alltså att största stjärna Alexa Solevic inte kunde medverka ikväll. Främsta poäng gör hemmalaget. Ja, det är Benny Fungola med 4 poäng. Och sen så har vi Hallingibo med 3. Hos gästerna så är det 9 poäng på Tavron Dawson. 5 på Lewis. Ja. Returer. Samma laget. Kotic har ryckt åt sig 4. Och Langevin 6 hos gästerna. Tittar vi på returtagningen här den första halvleken. 8 för hemmalaget Fryshuset. 14 för Jämtland. 3 poängare. Fryshuset har satt 1 av 3 försök. Jämtland 3 av 8. Ja, stor ledning för Jämtland här. Och där har vi landslagsmannen i Jämtland. Han är Sekovic i bild nyss, nummer 22.
Claesson till Sekovic. Sekovic utmanar, hittar in under korgen och Langevin gör sina sjätte poäng väl. Ja, så är det reducerat. Studsar i. Pierre Hampton in igen för Jämtland. Daniel Johansson får vila. Appelkader. Fält nummer 11 har kommit in också för hemmalaget. Ja, nya poäng. Jasen Abelkader, fjärde poängen för hans del. Ja, nya snygga poäng. Langevin. Sekovic som faular. Första faulen på Anne Sekovic. Basen Abdulkader då fram till strafflinjen. Fyra poäng hittills ikväll, har snittat 9. För Fryshuset med sina 6 poäng. Adam Johansson. 5 sekunder kvar på skottklockan. Dawson, ja, får i den. Trepoängsförsök som skulle vara behövligt för Fryshuset. Nytt försök i Anem. Ja, inte den heller. Och Dawson med retur. Första faulen för Leo Lettfeldt. 19-åring som fostrats i Huddinge. Kom från Huddinge söder om Stockholm. Foul, Fryshuset. Här var det tomt. Oj, oj, oj. Adam Johansson, 5 poäng. Kader, Ghanem. Ghanem, lång tvåa. Blir lite kort den där och returen. Till gästerna. Lewis. Dawson provar en trea, men
ett särskilt bra resultat på den. Det är tre poängsförsök. Studsar ut och returen. Det blir boll i alla fall för Fryshuset. Ja, 19.43. Timeout då för Fryshuset. De 21 poängen då i efter första perioden. Nu 24 poängsledning då för Jämtland. Ser ut att bli en tung kväll det här för hemmalaget. Fryshuset som vi bildade 1949 som KFUM Söder har faktiskt 8 SM-guld under åren 1954-1962. Sen gick man ju upp och samlade ihop sig med några andra lag i Stockholm Capitals 91-96. Då tog man SM-guld 93. Och sen 1996 framåt då var man, hette man 08 Stockholm. Gick man också upp med lite gäng där. Då blev det SM-guld 2001. Men sen 2009 så heter det här Fryshuset Basket. Och man bygger för framtiden, det ska man också komma ihåg när det gäller Fryshuset. Man vet ju om att man inte åker ur, om det inte nu skulle vara ekonomiska skäl till det då. Men man har ju en väldigt billig trupp. Det är ju bara spelare i från Stockholmsområdet mer eller mindre. Man har i och för sig Johansson som faular. Man har på bänken Faisal Ben Boufaras. En 28-årig marokkan som är faktiskt landslagsspelat för Marocko. Men har väl inte riktigt ansetts vara i spelform än så länge. Han har nämligen bara snittat 5 minuter på de 4 matcherna och funnits med på bänken. Just nu har vi lite bekymmer med klockan då i Fryshuset. Nu ska det vara ordning på det. Fryshusets boll då under offensiv korg, baseline. Hittar någon att kasta till också. Ja, den når fram till Gannen. Abdelkader, ja, får in en tvåa. Sjunde poängen för 26-åringen. Lankar i den. Erik Flod nummer 6 inne också nu för Fryshusets del. En av få spelare som inte har sin bakgrund i Stockholmsområdet. Eskilstuna basketbollklubb som han har fått sin basketfostran i. Dawson, han blir blockad men vinner tillbaka bollen och kan ligga i, lägga ytterligare poäng. 14:e poängen då för Dawson. I alla fall ett
Straffkast. Adam Johansson inte riktigt med på den faulen. Hans tredje i matchen. Abdulkader fram till linjen. Han satt två båda sina straffar tidigare. Fortsätter så. 9 poäng nu för Abdulkader. Det var han snittat hittills. 9 poäng alltså. Kan putsa på det redan nu. Så blir det. Här var det tomt och ledigt och ja, ingen trea den gången för Hampton. Ramegannen, kommer han hela vägen? Ja, det gör han. Sjätte poängen för Ramegannen. Och då är det timeout begärd från Jämtlands sida. Coach Adam Chok. Ny den här säsongen nu ifrån Genève, men tidigare antal år ju i Norrköping. Det är också assisterande coach i bosniska landslaget. Han ska iväg och EM-kvala han också, precis som Sekovic i Jämtland. Sekovic ska ju EM-kvala för Sverige, medan Adnan Chok är ju assisterande coach i Bosniens landslag. De ska EM-kvala mot Lettland och Bulgarien. Adnan Chok tog inte alls lätt på den här uppgiften. Jag pratade med honom här på eftermiddagen. Medan man har största respekt för Fryshuset som spelat bättre och bättre och ju pressade Norrköping senast. Men än så länge så har egentligen varit numret. Jag har flera nummer för stort för hemmalaget. Annan tjock i bild där. Annars så tyckte han att det har gått lite över förväntan den här säsongen. Tanke på att det är så mycket nytt. 10 nya spelare ju i laget, inklusive då coach Chuck. Och senast segrar man alltså Södertälje med 41 poäng. Det menade Chuck var en match där allting gick vår väg och ingenting Södertäljes väg. Här går det gästernas väg fram tills dit. Så en ny block från Cyril Langevin. Erik Flo då med Abdelkader var det. Oj, oj, oj. Erik Flo då som faular. Första gången han märks i protokollet. Erik Flo i den faulen. Och så har vi straffkast då. Adam Johansson. Första straffkasten för hans del. Spelade ju i Norge förra säsongen för Gimle. Och kom från Jämtland som moderklubb och spelade för Jämtland Basket 2016-2019. Det tog ett år i Norge då förra säsongen. Claude tappar bollen. Johansson, Adam till Lewis. Lewis in under korgen. Nära där att det blivit en perfekt passning. In till Cyril Langevin. Ja, man har ju tänkt nu under några års tid att Jämtland på allvar ska vara med och utmana om SM-tecknet, SM-guldet. Och är det den här säsongen det kommer ske?
Nya Jämtlands poäng där. Här offensiv foul på 15. Blev inga poäng då alltså. 29-åring som ju spelat i Norrköping, Örebro. Som är uppe i ligan för några år sedan. Sen ett par säsonger i England. Förra året var det i Jormala i Estland. Planka i. Benny Fongola. Hans sjunde poäng. Första trean för hans del. Andra trean för Fryshuset. Lagerwein. Inga poäng den gången. Kan man sätta några poäng på rad här kanske i hemmalaget. Han har bryderier där. Ganem. Väldigt bra försvarsspel, men man vinner tillbaka bollen i alla fall. Halling Ibo, och så är det en trea väl. Ja, då är inte Adnan Chok nöjd med det han ser just nu. Här har vi trean då senast. Liaste Sport som lägger i sina första poäng i matchen. Liaste Sport som snittat 12 inför den här matchen och 31 minuter på golvet. Och med det så är här andra spelare som har näst mest speltid. Adnan Chok då. Tycker nog antagligen att det såg lite lojt ut här efter den förra timeouten. Ställningen 31-49. Efter den förra timeouten då som Jämtland tog så har Fryshuset knaprat in 6 poäng. Ligorna så ser vi att Zach Lewis jämtar är tvåa i poängligan med sina 19 poäng som han snittar. Etta är ju Södertäljes Anton Gaddefors med 20,2. Tarion Dawson är sjua i den här ligan med 17,7. Alexa Solevic Fryshus som alltså inte med idag på åttonde plats med 17,7 också. Där har Arty Gwynn i bilden. När det gäller assistligan så är Zach Lewis i Jämtland trea med 5,2. Där är alltså Alexa Solevic, Fryshusets skadade spelare som leder den ligan. Och returtagningen är överlägsen. Cyril Langevin med 13 returer i snitt. Där har vi Langevin just. Hårt pressad. Vart tar bollen vägen? Ja, Fryshuset som vinner den. Halling Ibo här. Spelar ut på kanten, men det är, ja, det är tyvärr då så för hemmalagets del att Fungola får bollen på sig innan går ut då över linjen. Lewis Gwynn fyller 40 i februari, Arty Gwynn. Och så en ny trea. Pierre Hampton, hans femte poäng, första trean därmed. Penny Fungola blir faulad. Langevin, Wayne. På sig sin första foul och straffkast då för Benny Fungola. Jag har varit framme vid 3 tillfällen, missat samtliga 3 straffkast. Kanske har han hittat rätt nu, jajamän.
Åttonde poängen. Byten. Hassan Abdulkader in igen efter att ha vilat några minuter. Lägerväng. Plockar egen retur. Nästa boll plockar man också retur på i form av Hampton, men då har skottklockan ljudit. Bollen då är hemmalagets. Så håller jämna steg här i den andra perioden. Till med ledning i andra halvleken nu, andra perioden för Fryshuset. Med 4 poäng minsann. Gå in, lägger i 2 poäng. Faulen för Leonard Halling Ibo. Straffkast Jämtland och Cyril Langevin. Missar första. Första gången vid strafflinjen den här aftonen för amerikanen. Minuten kvar. 20 poängs ledning Jämtland. Det var 21 efter den första perioden. Så en poängs ledning här då i den andra för Jämtland. Eller för Frysen. Men här kommer första dunken i matchen. Cyril Langevin. Kommer igenom hela vägen. Ja, men inga poäng. Kanem får samla ihop styrkorna här innan han går på avslut. Ola, nej, inga poäng den gången. Och då har vi som så. Med ställningen 35-57. Det är 22 poängs ledning för Jämtland. Och då får Frysen i alla fall ta med sig det i omklädningsrummet att den här andra perioden så spelar man i princip helt jämnt. En poängs övertag för Jämtland i den här andra perioden. Som då slutar 22-23.
Men det var ju den där första perioden där som Jämtland tog ett järngrepp om matchen. Man så vann med 21 poäng. Då tar vi och tittar på statistiken. Den individuella, och då ser vi att hos hemmalaget så är det Bassem Abdulkader som är poängbäst med 12 poäng. Benny Fungola har 9 och sen så är det 6 på Rami Ghanem. Hos gästerna så är det 14 poäng på Tavion Dawson. Det är 13 på Cyril Langevin. Och så på med 7 poäng Adam Johansson. När det gäller returer så har Kutic i hemmalaget roffat åt sig 7 stycken och 6 sen på Halling Ibo. Flest returer i matchen, Langevin med 8 returer hittills. Kan vi notera när det gäller assist, Adam Johansson har stått för 5 stycken hittills. Det har också RT Gwynn gjort, bägge då i Jämtland. Statistik när det gäller lagstatistiken. Returer, så är det nu helt jämnt, det är 22 lika där. Det var ju en ganska stor differens efter den första perioden. Nu är det 22 lika. Tre poängsskyttet, Fryshuset har 3 av 10. Det är 30%, det är Jämtland 4 av 11, 36%. Två poängarna har Fryshuset bara mäktat med 40%, medan Jämtland har 62. Ja, med det så tar vi en liten paus vi också. Det är dags, vi är förstås tillbaka när det är dags för den andra halvleken. Det är 22 poängs ledning för Jämtland borta mot Fryshuset. Sändningen presenteras av
Sändningen presenteras av Och så, då kör vi igång den andra halvleken och hemmalaget då med det första anfallet underläge efter första halvleken med 22 poäng. Så tar man på sig en offensiv foul. Andra foulen för Leonard Halling-Ibo. Ja, Jämtland som låg ner i tempot lite i den andra perioden jämfört med den första. Och då Fryshuset kunde hålla huset jämna steg. Snarvar man lite i anfallet och Zach Lewis läser det. Ut med bollen mot Sekovic. Sekovic tillbaka till Lewis som provar en trea. Lyckas inte med det. Sekovic. Ja, vi kanske inte rädda den här bollen i spel. Främst en poänggörare i Fryshuset efter den första med sina 12 poäng. Gola tvåa med 9. Här är vi Lewis. Han är 2 poäng. Här får han inte, men så studsar han på benen på Nemanja Kutic. Han plockar returen ut över baseline och inkastet är Jämtlands efter en lite ofokuserad inledning på tredje perioden här från bägge lagen. Så. Trea. Sjuttonde poängen för Dawson. Ja. Sen Abdelkader verkar tycka att han blev förfördelad faulad där under korgen, men får ingen medhåll ifrån domartrion. Lewis. Vi Langevin som Kutic som fick faulen. Tredje faulen på Kutic. Fler fouls än poäng. Langevin. Plockar man returen i alla fall. Där är ledigt. Det är Hampton faulad. Nu är Halling i
Nibo, tredje faulen för 27-åringen. Daniel Johansson. Ja. Fjärde poängen för Johansson. Det är en tvåa där, ja det blir det. Benen från Gola. Var det en trea där? Den stod på linjen, men tydligen så. Kader vänder om, vrider om och nya poäng. 14:e poängen för Bassem Abdulkader som snittat 12 inför den här matchen. Langevin. Lewis. Bort uppvaktad, får inte in den, men ny retur för Langevin och inga poäng, en tipp in poäng heller från Hapton. Full fart istället då på hemmalaget och tyvärr inga poäng då för Fryshuset Elsa med Unger, men foul blir resultatet. Lewis, andra foulen på Lewis. Samme Unger då framför möjlighet att spräcka poängnollan ikväll. Han har snittat 9. Är det någonting med klockan eller någonting annat som inte stämmer? Vi ser samma Unger. Där spräcker han poängnollan för den här aftonen. Sekovic. Langevin. Jämtlands boll under offensiv korg. Lewis kan lägga den till Dawson. Dawson provar en trea. Returen hamnar hos hemmalaget då till sist. Poäng, men väl boll under offensiv korg för Fryshuset och Benny von Gola. Och
Kader. Hampton. Langevin. Zekovic får in 10 poäng där istället. Ja, blir ingen boll fram till Kogola. Zekovic hinner hem och kan bryta. Langevin. Ja, ingen poäng där heller. Riktigt fram och tillbaka här. Lewis. Ja. Ett tag sen sist. Nu är det poäng Lewis. Det var 7:e poängen. Ja, det är timeout begärt. Jämtland då som begär den. Adnan Chok. Fyra poängs ledning för Jämtland. Det ligger där i trakterna hela tiden, har gjort det sen efter den första perioden. Det var 22 poängs ledning i halvtid. Nu har utökat här ytterligare med 2. Sticker ut lite när det gäller statistiken just nu. Föran är väl Cyril Langevin som har 11 returer. Har redan en double-double. 14 poäng och 11 returer. Just nu är det ingen riktigt som upp och nosar på en double-double. Klar till gå in. Veteranen. Jämtland. Jag vet inte att han har spelat så väldigt många säsonger i Jämtland. Det kom ju 2018. Spelade i Södertälje för ett antal år sedan. Ja, snygga poäng Elias Desport, hans 5:e. Gå in, prova en 3 och då ger det resultat. Langevin som verkligen utnyttjar sina 2-0-3 under korgarna, dominerar ordentligt. Fel. Dribblingsfel på Ramiganem. Den andra pågående matchen så är det desto jämnare mellan Norrköping och Köping. Det är 3 poängs ledning för Norrköping. En match som ju började samtidigt som vår. Ja, snygga poäng där. Benny Fungola. 14:e poängen. Ligger över hela plan här. Ja.
Tungola igen. In till... Den där bollen, den ville verkligen inte i. Ja, en ring, och ring ut. Adam Johansson. Daniel Johansson. Langevin. Ja, nya poäng för Langevin. 16:e poängen. Hoppsan. Leon Halling Ibo. Hans 6:e poäng via 2 treor. Johansson. Till Johansson. Johansson till Johansson igen. Adam den här gången. Langevin. Rakt i gapet på Unger. Och ja, inga poäng där. Vad tar det turen vägen? Den går till Fryshuset. Vi har på det. Jämtlands foul och då har vi väl straffkast då. Adnan Chok här nere som vi ser nere i bildkant. Visar sitt missnöje med hur Jämtland just nu agerar där ute. Tredje foulen för Langevin. Ibo bränner första straffkastet. Inte andra. 7 poäng då för Hallingbo. Halling Ibo. Ny trea på... Jajamensan. Ny trea för Artiguin. För Gannem. Fjärde lagfaulen, Fryshuset, tredje perioden. Byte för Fryshuset, första gången i matchen, nummer 5. Elias Weibert. 3-poängsförsök från Daniel Johansson istället då hemmalaget. Nummer 5, Elias Weibert inne i Fryshuset för första gången i matchen. Ja, 52-74. Så är det timeout begärt då ifrån Frysen. 22 poängs underläge. Som sagt, det ligger runt här hela tiden här nu. Jag har gjort det sen första perioden. Det var väl 18 poäng som minst i den andra. Annars så lägger jag lite drygt 20 poäng hela tiden då, fördel för Jämtland. Fryshuset här då. Där just nu då Benny Fungola, poäng bäst med 16. Det är 14 på Basem Abdulkader. Leonard Halling Ibo står på 7. Andra matchen, Norrköping nu 6 poängsledning mot Köping. Lika jämnt här som vi ser. 22 poängs ledning för helvita Jämtland.
Gunn på sig. Man kan inte bekomma honom särskilt. Här har vi en trea, ny sådan. Daniel Johansson. Andra trean för Johansson. Gwynn. Ja, där missar hon ju inte. RT Gwynn. Elfte poängen. Till och med 13:e poängen, så ska det vara. Han drog på sig en foul där, men det gjorde han uppenbarligen. Tredje foulen för Lewis. Fjärde lagfoulen Jämtland med 13 sekunder kvar då av den tredje perioden. Foul på Elias Desport. Hans andra foul. Sekunder kvar då utav den tredje perioden. Inga poäng där och det blir inga fler heller. 52-79 efter tredje perioden. Har vi alltså 27 poängs ledning för gästerna då inför den fjärde och den sista perioden. Aktuell ställning, även den andra matchen, 4 poängs ledning för Norrköping mot Köping. Spännande alltså i Norrköping, inte fullt lika spännande i Fryshuset i Stockholm. 27 poängs ledning för Jämtland som ju var stora favoriter inför den här tillställningen. Poängbäst då inför den sista perioden som ser ut att bli i alla fall Benny Fungola för hemmalaget, 16 poäng. Massim Abulkader 14. Hos gästerna Tyrone Dawson med 17. Så är det Cyril Langevin med 16 och RT Gwynn som är uppe i 14. Tittar vi på turnover, det har vi tittat så mycket på tidigare, så har hemmalaget stått för 18 stycken, 6 på Jämtland. Returer, ja, där är Fryshuset nu gått förbi. Det är 40 returer på Fryshuset och 33 för Jämtlands del. Då sätter vi igång den fjärde och som det verkar sista perioden Jämtland. Med boll, Johansson, härlig boll in och till Sekovic som blir foulad. Elias Weibert, göteborgaren, som drar på sig den foulen. Sekovic sätter den straffen. 5 poäng just nu. En 3 och 2 straffar har resulterat i en straff till då i för Sekovic. Gwynn som faular, ja. Det
Rami Ghanem blir liggande en liten stund, men ingen större fara som vi ser. Upp på benen igen. Första straffkasten för Ghanem ikväll. Hög fin båge på den. Ja, 8 poäng totalt. Han har som snittat 12. Inga poäng för Johansson. Däremot får han med sig straffkast. Och Faisal Bembo Faraz inne för första gången. Marokkanen. Så det känns att det finns en del att plocka ut av. Vi ser framöver här under säsongen. Johansson satte det första av två straffkast. Sätter bägge. 9 poäng då totalt för Johansson. Och Faraz. Faraz får med sig den bollen. Spännande att se här om Faisal Bembo Faraz kan, när han kommer i ordentlig form, matchform. Lite rostig. Ja, samma unger. Här är det tomt och inga poäng för Sekovic istället. Då hemmalaget full fart mot korg och det är 2 nya poäng. Leo Lettfeldts första ikväll, 19-åringen. Sekovic hittar in under korgen och då är det 2 nya poäng för gästerna och Dawson. 19:e poängen för Dawson, poängbäst i matchen. Tippar in egen retur där Johansson, 11 totalt. Foul nummer 4 i Jämtland, Tavron Dawson. Andra foulen för Dawson. Samma unger fram till strafflinjen. Har ju varit effektiv där tidigare ikväll. 2 av 2 straffar i. Så Unger räddar det där i spel för hemmalaget. Quinn, Johansson, Adam då till Daniel. Daniel är faulad. Elias Weiberts. Weibert här som kom in här i slutskedet att ta matchen. K från Göteborg, moderklubben. Adam Johansson. Gå in. Hitta skottläge och ja, det blev faktiskt inte mål. Brukar ju sätta dem där, gå in. Bra fin båge där på Ghanems. 10 poäng då för Rami Ghanem.
Andra matchen är det 6 poängs ledning just nu för Norrköping. Johansson. Gå in. Två spelar mot sig. Då är det lucka där borta på. Ja, inga poäng för Sekovic. Sekovic. Gå in. Dawson, ja, snygga poäng där. Därmed spräcker han 20-poängsträcket. 21 poäng för Dawson. Sekovic som faular. Andra faulen. Jaha, missuppfattar jag situationen. Ganem som faular, tredje faulen. Straffkast för Sekovic. Sekovic som... Så att 3 av 3 straffar. 3 av 4. Får vi poäng totalt för svenska landslagsmannen. Kader. Unger, ja, får inte i den. Istället då gästerna. Johansson till Dawson. Lewis kan spela bort mot Johansson. Gör det också Johansson. Hittar han tillbaka. Hittar en fin boll under korgen. Dawson. Och 41 kvar. Steg fel. Fryshuset. 30 poängs ledning Jämtland. Jag minner om det att Jämtland i förra omgången alltså besegrade Södertälje. 41 poäng. Lewis. Dawson en trea kanske. Ja. Lättfält. Tur för Dawson. Sjätte returen för Dawson i matchen. Som två straffkast efter att Elias Weibert drog på sin tredje foul. 4-44. Norrköping fortsätter hålla avståndet mot Köping. 5 poängs ledning i den matchen.
Dawson. Ja, den studsar i till sist. 24 poängen för Dawson. Han snittat 18 inför den här matchen. Ja. Vad säger man, Abdulkader? 16:e poängen. Abdulkader igen. Egen retur och sen planka i då. Nemanja Kutić. Låt 17 år. Dawson. Ja då. 26:e poängen Dawson. Ja ja. Leo Agrafanyazio Lättfält. Tvåa från Lättfält. Sänker ytterligare poängen, 19-årige Lättfält. Får straffkast. Fallet nummer 6 i Jämtland, Hampus Ramstedt. Leo Agrafanyazio Lättfält. Ramstedt, nyförvärv från Södertälje inför säsongen. Andra faulen för hans del. Fält tog fram till strafflinjen. 4 poäng ikväll. Snittat 4. Första straffkastet. Och en bom. Vilka så det andra. Johansson hittar en lucka in i mitten här, gör det, blir poäng också, ja, blir faulad, 2 straffkast får han med sig. Adam Johansson, 7 poäng hittills, 1 trea och 2 straffar och 1 tvåa då. Från strafflinjen. Johansson 4-4 straffar ner i korgen. Tre minuter återstår. Match som redan avgjordes i den första perioden. Jämtland alltså gick till en 25 poängs ledning. Jon Paulsson faular då egen produkt i Jämtland från KFUM Jämtland. Jon Paulsson en till. Lättfält får skjuta 2 straffkast. Ja, fortsätter missa sina straffkast.
Här då kanske. Ja, där så. Femte poängen för Lettfelt. Och returen till Cyril Längevin. 18 poäng. Svan, nummer 16, inne för Fryshuset första gången. Och så nya poäng, Nemanja Kutic, hans sjätte. Bevisat bra jobb under korgen, kan löna sig. Minuten kvar då och hemmalaget Fryshuset på väg att inkassera sin sjunde förlust av sju möjliga. Laget som inför säsongen var ju väldigt nederlagstippade, satsar ju väldigt på eget material. Stepanowski kommer in, 18-åringen, och gör poäng för Jämtland då i slutminuterna, och är den då som spräcker 100-poängsstrecket. Fjärde faulen för Längevin. Kast då, slutsekunderna. Erik Flod kan spräckas kvällens målnolla. Ja. Det blir sista poängen i matchen. Ja, det blir det. Åke Svan kommer in då och i slutsekunderna får göra matchens sista poäng. Match då som slutar 75-101. 26 poängs seger då för Jämtlands del. En match där ju i alla fall hemmalaget då, med slitande positivt, kan ju ta med sig andra, tredje och fjärde perioderna. Där spelar man ju jämnt. Där förlorar man ju bara med 7 poäng på de där tre sista perioderna. Den där första där man inte alls hänger med, när ju Jämtland avgör matchen och vinner den med 21 poäng. Det finns en viss framtid i Fryshuset. Det är helt klart, det är ett ungt lag det här. Benny Fungola som kommer upp i 16 poäng i 21 år. Sen är det killarna på bänken som kommer in som ligger runt 19-20 år. Kurtic 17 år. Så att det finns en viss framtid ändå i Fryshuset. Jämtland tar en programenlig seger här ikväll. Inget snack om den saken. Man var ju stora, stora storfavoriter inför uppkast. Och blev ju än större då när Alexa Solevic, största stjärnan i Fryshuset, en av de bästa spelarna i ligan,
inte kunde medverka på grund av ryggskada. Man hoppas i Fryshuset att han inte ska vara borta lång tid, utan att det ska kanske då nu efter landslagsuppehållet, EM-kvaluppehållet, han ska kunna vara tillbaka och fått ordning då på ryggbekymren. Statistik för individuellt spelare då, ja. Poäng bäst i hemmalaget. Det är två stycken där som stannar på 16 poäng. Det är Bassem Abdulkader och det är Benny Fungola. Sen är det 10 på Rami Ghanem. Hos gästerna, poäng bäst Tyrone Dawson med 26 poäng. Sen är det 18 på Cyril Langevin. Och så är det 14 på RT Gwynn och 10 på Anders Sekovic. Returer. Hos hemmalaget så är det som så att Nemanja Kutić plockar 13 returer. Men det blir ingen double-double, för poängmässigt stannar han på 6, 17-åringen. Hos gästerna så har Cyril Langevin 15 returer, men också då 18 poäng. Så en double-double för amerikanen. Vi noterar att hos Jämtland när det gäller assists så har Adam Johansson 9 assists. Poängmässigt stannar han på 8 poäng, nej 9 poäng, så det var ju hyfsat nära en double-double där för Johansson. Zach Lewis har 8 poäng. Tittar vi vidare på statistiken för lagen så att säga. Returerna, där vinner Fryshuset 53 mot 47. När det gäller turnover vinner man också 19 turnovers mot 8 för Fryshusets del. Två poängarna sätter Fryshuset 36%, 52 för Jämtland. Och tre poängarna då, Fryshuset provade 19 gånger att sänka en trea. Det blev utdelning i 6, det blev 31% det. Jämtland provade vid 27 tillfällen, satte 9 utav dem, vid 33% när det gäller trepoängsskyttet. Jaha ja, ska vi se här. Då har vi färdigspelat i våra matcher och ja, Norrköping vinner till sist en match som var väl ganska jämn hela vägen där. Men det blir 10 poängs Victoria för Norrköping. Vår match så blir det alltså 26 poängs seger för Jämtland mot Fryshuset. På lördag så spelar Borås mot Nässjö. Och sen på tisdag så får Nässjö lira igen. Då är det Fryshuset som har tredje hemmamatchen på rad. Och då tar sig an Nässjö. Sen kommer det vara ett landslagsuppehåll, EM-kval alltså. Där Sverige den 26 november möter Nederländerna och den 29 Kroatien. Bägge på hemmaplan. Ja! Med det då så är det inte så mycket mer som återstår för mig, Bosse Johander, och vi då som har jobbat med den här sändningen. Ingenting annat än att tacka för visat intresse. Ja, vi tackar som sagt för visat intresse och önskar en fortsatt trevlig fredag och en fortsatt trevlig helg. Ha det bra, hej då! Sändningen presenteras av